aktuella projekt. Ja, då börjar vi med Ulrika som får berätta om energigemenskaper. Ja, precis. Ja, du nämnde ju kort innan det här mikronätsprojektet, eller Monica berättade om det. Projektet har ju pågått i ungefär lite drygt 2 år och återstår 1,5. Och kort kan man väl säga om det här mikronätsprojektet att det är helt ny lagstiftning, det är helt ny teknik, det är ett område som är under väldigt kraftig förändring i hela liksom energidiskussionen. Och beslutsfattarna är ju då styrelseledamöter i bostadsrättsföreningar. Så totala lekmän som ska fatta beslut om att gå in i det här. Och det är väl den stora utmaningen för det här projektet. De första 2 åren kan man väl säga att vi har ägnat oss åt att ta reda på vad som finns, vad finns för potential att göra och vad man skulle kunna, ja, vad som är möjligt helt enkelt. Och syftet är ju liksom det långsiktiga inom Hammarby Sjöstad att bli klimatneutral inom och liksom självförsörjande på el i stadsdelen, vilket är långt ifrån vad vi just nu förstår är möjligt, men man får inte ge upp för det, utan det som vi har idag är ju en bättre bild som sagt av vad som är möjligt, men det som vi siktar på, eller vad vi tror att vi kanske kan uppnå, det är ju ändå att skapa då en energigemenskap. Och det finns ju ett antal som ni kanske känner till som är uppsatta. De flesta handlar om att man har en stor gemensam elproduktionsenhet som en solpark eller ett stort vindkraftverk eller någonting sånt som man delar med varandra. Men i Hammarby Sjöstad handlar det om någonting annat. Här är syftet att liksom tillsammans försöka dela el med varandra och bli liksom en självständig enhet. Så målet för föreningen är mer förnybar el, lägre effekt, lägre energianvändning och naturligtvis lägre kostnader. Så vi vill ju också spara genom att använda el de billigaste timmarna och sådär och därmed lagra el. Så det gäller med massor med teknik, men samtidigt att bygga en förening. Och det som min roll i det här är, tillsammans med Janne som sitter där också, det är att vi försöker att vara så här styrelse i den här föreningen och ställa rätt krav på de leverantörer som ska hjälpa oss med tekniken. Och vi får se hur det går. Vi tror att kanske när målet är slut, vad tror vi att kanske finns i alla fall, om alla bostadsrättsföreningar är med så är det drygt 70-tal, men vi tror att kanske om 1,5 år att det är 8-10 stycken sådär. Och sen att det ska organiskt över tid växa. För alla ska vilja vara med i det här fantastiska gemenskapen. Ja, så där är vi nu. Ser hur det går. Ja, man kan väl lägga till också, det som jag tycker är nästan viktigast, det är att den här energigemenskapen är ju skalbar. Alltså att elektricitet är inte skalbart. Vi kan inte vara överallt. Men en energigemenskap, om vi fixar en organisatorisk, teknisk och affärsmässig modell, då kan den gå ut. Ja, men exakt, det är målet. Och målet var ju här och jag vet inte om du blir nervös nu när jag berättar, Monica, att vi inte alls är på track med målet. Men det är för det som är det absolut svåraste är det här med att dela el. Och för på den tekniska sidan så har vi alltså inte tänkt att bygga ett likströmsnät i Hammarby Sjöstad. Utan vi tänker dela el via Ellevios befintliga växelströmsnät. Så det blir en slags delning fast den på något sätt ja, som vi inte har löst den. Ja, jättebra. Tack snälla Ulrika. Tack. Rickard, nu talar vi om fastighetsautomation. Ja, men precis. Och jag minns innan pandemin, då stod vi i den här lokalen och hade startseminarier på fastighetsdatalab. Jag vet inte om några av er var här då. Men sen blev det pandemi och vi gjorde väl en hel del digitala seminarier. Men vi har de senaste 2 åren... drivit ett projekt, jag ska inte dra titeln för de brukar vara väldigt konstiga, men hisspitchen är att det ska vara lika lätt att installera en ny funktionalitet i undercentralen som det är att installera en app på din telefon. Det är liksom vår hisspitch, det är det är det som är målet med projektet. Och det här har vi då genom de här, vi hade igår en workshop där vi då satte lite riktningen inför kommande ansökan som vi kommer göra i höst. Där vi går in i steg 3 av det här projektet. Och målet är att få fastighetsautomationssektorn att bli så digital att det är lika lätt att installera ny funktionalitet i undercentralen som att installera en app i telefonen. Vi har också fått en hel del draghjälp genom året med det här, eller under våren här med AI som har blivit lite household. Det är inte längre okej att en fastighetsautomationsbolag står och säger att AI det går inte att göra, det tar alldeles för mycket kapacitet eller det är alldeles för komplext eller så. Utan nu är det någonting som måste in i de flesta
de flesta såna här fastigheter som vi har. Ja, jättebra. Tack snälla Rika. Nästa bild, det var... Det är jag. Det är du. Yes. Så ett annat projekt som vi har, det handlar om att minska mängden plast som hushållen slänger i restavfallet. Och idag så återvinns ungefär 19% av alla plastförpackningar från hushållen. Och EUs mål är att 55% av alla plastförpackningar ska återvinnas i 2030. Och så för att nå det här målet så krävs det såklart åtgärder i hela avfallskedjan. Men mycket handlar såklart också om medborgarna och hushållen. Att vi faktiskt sorterar plasten och lägger den där den ska ligga så att den får en chans att återvinnas överhuvudtaget. Så det här jobbar vi med i det här projektet och det är ett Vinnova-finansierat projekt som vi har tillsammans med Stockholm Exergi, Stockholm Vatten och Avfall, Envac, Local Life och såklart också medborgare. Och inte bara i Hammarby Sjöstad utan också på Reimersholme. Och att få medborgare att sortera, det är ganska komplext. Det finns inget enkelt svar eller enkel lösning. Bland annat så handlar det om att informera varför man ska återvinna och hur man ska återvinna. Men mest av allt så handlar det om beteendeförändringar. Hur kan vi förändra människors beteenden? Genom olika lösningar, olika incitament och nudging. Alltså göra det enkelt att göra rätt. För det bästa är ju att om det är roligare att sortera plasten än att bara slänga det i vanliga soppåsen. Och tanken är också att om vi lyckas med det här, att vi tar fram en modell som kan spridas till andra områden. Utöver de här två piloterna i Hammarby Sjöstad och Reimersholme. Och det här var Josefin alltså. Det var jag! Ja, nu är det jag. Och det här är Sjöstadsbadet. Ett projekt som vi driver tillsammans med Ecobarge och IVL. Och tanken här är alltså att få till ett flytande sjöstadsbad borta vid Lugnets terrass som även innehåller då elbåtsladdning och elbåtar. Och förhoppningen med det här är att vi ska kunna lansera 5 stycken unika innovationer. Då både hur man tillverkar och renar vatten. Så det är den. Nu går vi vidare till Annie. Ja, Jörgen nämnde ju Glas och Sätt här tidigare och det är alltså ett hus mitt här i Sjöstaden som vi hyr nu och har gjort i den här terminen. Där vi försöker få igång eller nå ut till medborgare och få igång lite medborgarengagemang. Och vi har anordnat en rad olika typer av event. Bland annat har vi haft ett par som vi kallar Grön fredag. Där vi bland annat har pratat om hur man kan minska matsvinn och där besökarna fick fiska upp mat med kort datum i en fiskedamm. Det tyckte framförallt barnen var väldigt kul. Sen har vi också haft en studiecirkel där vi har lärt oss tillsammans hur man kan leva ett mer hållbart liv. Och vi har ordnat en rad olika föreläsningar. Bland annat såg ni nyss Rickard här som pratade om radikala innovationer och hur det har påverkat samhället. Vi har pratat om stadsodling, hur man kanske kan försörja sig själv. Och vi har haft besök av bland annat Nina Sandström som är en textilkonstnär och designer som arbetar mycket med att återanvända textiler och återbruk när hon skapar sina konstverk kan man ju säga. Bland annat så gör hon kostymer till Dramaten. Jättebra. Ja. Och det var Annie. Tack. Okej,